tyckte jag att den lussekatten som var borta, det var min systers lussekatt. Och då fattade jag direkt. Sen har blivit stulen. Det började den 8 december. Jag hade precis varit och handlat. Och så hade jag köpt 2 stycken lussekatter som jag skulle bjuda min syster på. Jag tycker själv väldigt mycket om lussebullar och har väldigt svårt att motstå när det finns framför mig. Så jag förstår ju hur det blev som det blev. Sen gick jag in på toaletten för att jag skulle gå på toa. Och när jag kom tillbaka så var lussekatten borta. Jag och min syster har ju alltid haft en väldigt bra relation till varandra. Så det är väldigt fint att veta att man har varandra när man behöver. När jag väl fattade att den hade blivit stulen så var min första instinkt att äta upp den andra. Så jag gjorde det först. Och sen så tänkte jag att jag skulle kolla om jag kunde se om det var någon här i närheten som jag kunde hitta. Så att jag kunde hitta gärningsmannen. Så jag springer ner för trappan och ut genom dörren för att kolla om jag hittar någon. Och då ser jag ungefär 50 meter fram att det står en skepnad. Det var då där jag kom ut och ser personen stå precis här och febrilt leta efter en flyktväg. Personen tittar åt höger och vänster och sen höger igen. Och det är precis som man gör när man ska gå över en väg. Och då fattade jag att det var något skumt. För det var ingen väg där. När jag såg den personen där och fattade att det var den här personen så frös jag först till is. Blev liksom helt stel. Så. Jag var livrädd. Men jag gjorde det som jag tror alla skulle ha gjort i den situationen. Jag la benen på ryggen och bara sprang därifrån. Eller alltså, jag la liksom inte benen på ryggen på riktigt, utan det är ett uttryck. För att hade jag lagt dem på ryggen hade jag inte kunnat springa och jag sprang jättefort. Liksom, sådär. Så att benen på ryggen var inte på ryggen, men jag sprang. Till ICA för att handla 2 lussekatter till. Men när jag väl kom till ICA så slog det mig igen att det var min systers lussekatt som blev stulen. Det går liksom inte att ersätta med en ny. Det går bara inte liksom. Då bestämde jag mig för att blanda in polisen. Och det var här som jag blev väldigt involverad i det här fallet. Mitt namn är då Anna-Karin Blomberg och jag var högsta ansvarig under det här fallet med lussebullen. Som polis då alltså. Det är så jobbigt att prata om det här, det blir så verkligt på något sätt när man är. När man är här liksom, det är så mycket. Det är så mörkt. Jag var där när de andra inte var där. Polisen fattade direkt att det var allvar. Och att de måste göra någonting fort, nu. Och direkt. Vi förstod ju inte direkt att det var allvar, utan det var ju först när jag kom på plats och såg då Amandas känslor. Jag förstår hur det är. Jag kan känna hur det känns att bli av med sin lussebulle. Det är ingenting man skojar bort. När vi insåg att jag faktiskt har övervakningskameror i lägenheten. Vi bad ju då om att få en fantombild på vem det var som vi såg på övervakningskameran. Och ganska fort konstaterade vi att det hade blivit ett missförstånd. Den första fantombilden blev på Fantomen. Ja. Så att vi fick tag i en till tecknare. Och när vi såg den bilden så blev det väldigt, väldigt tydligt att den här personen kan inte rita alls. Så att då fick vi tag i en person till slut som inte var 5 år gammal som faktiskt kunde få fram en ordentlig fantombild. Och när vi såg den så blev det ju faktiskt väldigt, väldigt tydligt. Det var helt enkelt tomten som var gärningsmannen. Vi konstaterade direkt att det här skulle bli ett väldigt komplicerat fall. Eftersom att det inte finns några säkra källor på var tomten bor. Och då förstod vi att det här skulle bli ett väldigt svårt fall att lösa. Först ville jag inte tro att det var sant när de kom fram till att det var tomten
som hade varit där och slått. Sen blev jag väldigt, väldigt besviken. Då var det liksom som att hela min världsbild bara rasade, liksom. Det var som att jag fick en käftsmäll. När vi lite senare sen tittade extra noga på de här övervakningskamerorna så upptäckte vi ju att det var ju faktiskt inte tomten, utan näst på tur av misstänkta blev då Emma. Men det här ville ju inte Amanda riktigt lyssna på. Hon blev väldigt upprörd över att vi anklagade hennes syster och kände sig själv väldigt personligt angripen, helt enkelt. Det var ju som att det var jag som var skyldig, liksom. Och nu tittade jag i kameran. Det finns ingen logik och det finns inget relevant i de anklagelserna. Till slut så pekade ju allt mot att det faktiskt var Emma som var skyldig i det här fallet. Och vi agerade väldigt fort och pratade med henne. Skulle vi kunna blurra namnet här när jag pratade om den andra misstänkta? För jag vill inte att folk ska fatta att det är min syster. Mm. Den andra misstänkta då var ju min syster. Jag har ju inte gjort fel, utan den här lusikatten var ju till mig. Och jag åt den. Och sen vet jag inte vad som hände däremellan. Det vi då märkte var att hon har ju då ett lussekattsberoende. Och det här är ju helt enkelt inte första gången det händer som hon äter sina lussekatter. Innan hon blir bjuden då. Diskussionen då om det heter lussekatt eller lussebulle blev ju väldigt, väldigt central. Det var ju egentligen det enda som vi diskuterade på förundersökningen. Och det gjorde ju att det blev väldigt problematiskt att ta fallet vidare. Och än idag så är fortfarande inte den diskussionen helt utredd. Hur kan det vara hon? Hon var i vardagsrummet när det hände. Och detta skedde i köket. Det är liksom... För mig finns det ingen koppling där. Jag berättade ju inte för Amanda att det var jag som hade tagit lussekatten. Men det antog jag att hon förstod. Jag har i alla fall alltid trott att vi kan läsa varandras tankar, men det verkar inte riktigt som att hon har förstått det. Men jag förstår inte hur en lussebulle kan bli en så stor grej. Vi borde istället diskutera vad det heter. Heter det lussekatt eller heter det lussebulle? Enligt min åsikt då så är det lussekatt helt klart, och jag tydligt ser att det liknar en katt. Jag såg väldigt tydligt och klart vilken lussekatt som var till mig. Och då... Så gjorde jag det jag kände mig tvungen att göra, helt enkelt. Och i slutändan så landade det ju ändå kring att vi måste följa våra lagar som vi har i vår lagbok med alla paragrafer och paraplyer som finns där. Den 21 december så dömdes Emma. Grovt rån blev hon ju dömd för på grund av själva lussekatten. Slatteri handlar ju om russinen som också kom med lussekatten där. Det var en av de värsta dagarna i mitt liv. Och hennes straff. Hon fick ett väldigt hårt straff, måste jag ändå säga. Straffet i sig var väldigt speciellt, men jag har ju förstått i efterhand att det är ett väldigt, väldigt vanligt lussekattsbrottsstraff. Så att jag och 10 stycken andra, tror jag att det var, som också hade gjort ungefär liknande brott, samlades varje dag resten av december för att baka lussekatter, helt enkelt. Och det var väldigt roligt. Det är hemskt. Det är hemskt. Det är fruktansvärt. Ja, men jag mår bra faktiskt. Efter omständigheterna. Nu är det ju 17 år sedan. Och det tar ju lång tid att återhämta sig efter sådana här saker. Men det har faktiskt funkat. Jag tror att hon har släppt det ändå. Det var så länge sedan nu. Då var vi 7 år. Ja, det är mycket möjligt att de har glömt det faktiskt. En 7-åring ska ju inte behöva utsätta sig för en sån sak. Däremot så kanske jag ångrade att jag inte tog Amandas lussekatt också. För jag hade ju en fantastisk möjlighet där och då när Amanda inte var i rummet. Men ångrade gör jag inte. Idag lever vi separerade. Jag och min syster, vi lever i olika delar av lägenheten. Min och Amandas relation är väl kanske inte riktigt som det brukar vara. Hon bjuder inte på så mycket lussekatter längre. Nej, men vi träffas inte så ofta längre. Det blir ju ungefär 5-6 gånger om dagen bara.
personligen så tycker jag att vi gjorde ett väldigt bra jobb för att få fram de här bevisen. Jag känner inte att jag har gjort något fel i det här. Och att det blev så utdraget och stort och komplicerat som det blev, det tror inte jag handlar om polisinsatserna, utan det handlar nog mer om diskussionen om vi ska äta lussekatt eller lussebulle bland annat då.